Då hälsar vi välkomna till presskonferens efter matchen mellan Karlskrona Hockeyklubb och Troja Ljungby. Vi börjar som vanligt med gästande tränare Paul. What do you think about your game and the game itself? Well, you know, we knew we were coming into a team that has, to be quite frankly, has dominated us most of the season. And, so we changed what we did in the neutral zone. We tried to be a little bit more compact and maybe take away the speed off the rush. And, you know, I thought that was a danger to us all year. And I thought we did a pretty good job. It was, at times we had to make, you know, the odd big save or the odd big clear. But, you know, when you come to a team, a top three team like this, you're going to have to expect pressure. But getting that big third goal was key for us because Karlskrona was starting to come back and attack. And that really did seal the game. So, you know, I'm overjoyed to beat a quality team tonight. The last few games you have come out strong. What do you think about the rest? You have eight games left. Yeah, I mean, you know, we're trying to get to 12th place, and coming and winning in a place like this helps that. But you know, we got a massive game on Thursday in Södertälje, which is a 6-point swing. So, you know, we'll keep fighting all the way to the end. But the key is that we get better every day. So if we are in relegation, we get better and better and better, and we go in there with the right frame of mind and confident. But we haven't given up hope in and getting out. Janne, samma fråga till dig. Din analys av matchen idag? Nej, jag tycker Troja var riktigt bra. Otroligt samlade och målmedvetna, om man säger så. Jag tycker vi ville mycket, men vi var ju otroligt rostig. Slarva. Jag vet inte om det var någon övertänning, men vi, sen är det ju så efter ett uppehåll, och tycker vi försöker behålla lugnet ändå, och tycker vi gör en bra andra period där vi är på gång och verkligen och kunna sätta dit några puckar. Och sen och Bengtsberg var fantastisk i mål idag, så det är inte så mycket att säga. Han ingår ju i laget, och tror jag gör det bra. Vi kommer inte upp dit jag vill att vi ska göra, va? Men det är mycket matcher kvar, och vi ska försöka ha en bra träning imorgon, och sen är det på igen. Så att imorgon är det här glömt, utan vi snackar lite grann om matchen nu. Och, det är så, förlorar man får inte bli allt för ledsen lite grann. Sen gäller det att ta nästa match igen, lära sig lite av det här. Det är många matcher nu på kort tid. Ja. Hur ser du på matcherna framåt här nu? Hur ska ni tugga igång? Nej, tugga igår, så det är ju det är otroligt viktigt att vi på något sätt får med oss hela laget. Jag gick faktiskt inte ner på folk idag, för jag tycker alla var där och försökte och jobba hårt, och naturligtvis så tänker på att det är så pass, vi har 6 matcher på 12 dagar, 4 av dem borta, så jag ville som att Ska vi greja det här, om vi pratar om topp 3, då måste vi vara med oss allihopa. Alla måste kunna bidra med max det de kan. Om inte, så är det som det är. Det viktigaste för mig i alla fall är att vi gör vårt yttersta. Och lite som Paul sa, att nu det på något sätt en ny start här med det här uppehållet. För att vi ska bli bättre och bättre. Sen får vi se hur långt det räcker. Mm. Okej, då lämnar vi fritt för frågor. Nej, det är ju samma för alla lag. Det blir ju, alltså, man vet ju inte riktigt. Jag tycker vi har haft 2 jättebra träningar, men sen gäller det att hitta lagom nivå, va? På något sätt att inte stressa för mycket. Vi ville väldigt mycket, men vårt passningsspel var, tycker jag, långa stunder under all kritik mot vad vi kan. Men jag kan inte skälla på dem ändå, för jag känner att det var inte av lättja. Utan det var nog mer att man ville så mycket så att det knöt sig lite grann. Och det har vi ju pratat om varje match här nu, oavsett hemma eller borta. Alla lag, det finns ingen tid att fundera så mycket nu. Det är nu det gäller, va? Och då blir det att allt ställs på sin spets. Du har inte tid att åka omkring och vara loj, utan har du en gameplan, då gäller det att följa den. Eller, jag menar, du måste kampa om varenda millimeter där ute. Ni har 4 matcher på 7 dagar på pappret. Om man ser tabellen, så var Troja den lättaste. Men det finns ju inga lätta, jag vet det. Men alltså... Nej, men alltså, för mig, de har ju fått in lite folk, och för mig är det ju, jag menar, Troja, tittar man lite grann på hur man spelar på slutet, de har börjat mål, de har spelat mycket bättre.
lättaste. Kanske Malmö borta som blir den lättaste för oss. Ja. Alltså på något sätt så serien ställs ju på sin spets nu hela tiden. Och det är ju så när man spelar lite grann. När man hamnar i, när man kommer in i den här lunken i mitten här. Har man haft en taskig start i serien då. Då får man ingenting med sig på något sätt. Det har jag lärt mig under alla år i Allsvenskan. Man får man en bra start, då rider man på den. Och då gäller det att kunna, det är lättare att kunna vinna matchen när man kanske inte riktigt är värd alla gånger. Men nu har vi de här 10 kvar och det är extremt, det är inget lag som inte är indragen i någon sträckstid. Om man ser till tredje perioden här när ni jagar kritik, ja. Bara 6 skott på mål, är det... Ja, det är ju inte godkänt. Andra är bra, utan det blev lite tunnelscener där och jag hade tänkt mig något lite annorlunda scenario där. Va? Utan vi krånglade till det. Och det är ju lite grann så att men när Troja spelade så kompakt som de gjorde, då gäller det att ta ännu enklare avslut. Vad trafik, och det går inte att spela och hitta, slå flippas igenom. Det är för mycket klubbar och det är bara tur om du får igenom puckarna. Va? Det känns som att ni överarbetade några situationer ni hade. Ja, det var, jag tycker vi överarbetade jättemånga situationer. Sen, de gjorde så att vi gjorde det. Va? Men vi måste kunna lösa på ett bättre sätt. Men jag väljer att säga att vi idag var det överambition på något sätt. Så det var ingen lättja eller underskattning. Och vi ville väldigt mycket, va? Men det låste sig lite grann. Tycker jag ändå vi har försökt ha en ganska lätt, vad ska jag säga, lätt stämning på något sätt. Så att vi inte skulle vara övertända. Blocken, första matchen, intryck av rostig som alla andra. Det är ju svårt, han har inte spelat på länge. Okej, då tackar vi så mycket. Tack för oss. Ja.